Då har vi vänster här då. Jajamensan. Vilket väder! Wow! Jaha, Thomas har just trillat, men han har klarat sig. Ja, tack för en god tur. Härligt att komma ut med dig. Att vi fick lite skridskoåkning även den här säsongen då. Det kanske inte är slut än, får vi hoppas.